Ja, han är. Men du skämtar med mig. Han är ett HP sliten. Du skämtar med mig. Spring! Spring! Ja. Åh. Oh. Jag släppte tangentbordet så att jag inte kan komma åt någonting. Nej, jag vet vad jag tänkte bli. Jag tänkte faktiskt bli biljonär. Och kan man zooma i kartan nu? Har man alltid kunnat det? Nej, det var en patch för några veckor sedan. Ja, nu drar vi in Tilted Flowers. Ja, Tilt. Better get me some flowers. Squad up with my friends. To put the flowers on your grave because they shot you to the face. Oj, jag kanske skulle hoppa. Dö fan! Någon hade ut en fälla. Var har han shot? Jag menar, vänta. Hade han inte shot? Nej! Ditt lilla äckel! Slit när jag är låg. Läskigt. Åh. Jag blev double team. Kan du överleva? Ja, om du pushar. Ja, det här kommer. Taket är på. Ja, jag ser. Det är jävla massa folk. Aj, aj, aj. Ja, men vad fan? Nej! Nej! Man kan för övrigt betala 50 spänn till min svenska kanal nu varje månad. Jag vet inte riktigt hur man ska komma åt det, men det är ingen som gör det ännu, men då får man typ såhär, typ någon badge och då kommer man få spela med mig. Så om det är en som prenumererar, då får man spela med mig en gång i månaden på min svenska YouTube, alltså min YouTube-kanal där. Men det är ingen som gör det ännu, men om någon vill göra det så kostar det 50 spänn och det är typ värt, tycker jag. Ja, det här med lite grönt på. Gröna saker. Gröna grejer, ja, på den. Oj, det var mycket grejer där. Vi landar där utanför och springer in. Jag har redan landat där ju. Oj, oj, oj. Ingenting. Ingen har börjat skjuta på mig. Nej, Steven! Du överlev! Där får du för att döda min kompis. Fy fan. Just det. Gud vad ni är elhaka. Shit vad rädd jag blev fram. Men det är ju slutskott i allt. Vad? Ser mina ögon helt galna ut alltså. Man ser ju bara ett öga. Ser man bara ett öga, vänta. Så. Komsi, komsi. Nej! Men vad fan? Just det! Vad kör de? Hallå? Vad kör alla nu? Han är så bra ut. Nej men. Nu blir det nytt försök. Åh, nu blir det mouthcam. Det är folk i storhuset. Stor, veckans storbonde. Det är Tapes. Och veckans lillbonde. Det är släng. Storbonden gick över vägen och hade en idé. Och efter han sa det
så var det ingen kvar att ha roligt med. Varför har du kameran så nära? Just det, du sitter ju på bondesöker. Jag gjorde det med Victoria. Jag träffade en kille i det här huset nu. Han är jättelåg. Mm-hmm. Dejtade ni? Ja, faktiskt. Kom tillbaka! Tog han vägen? Ah, hallå är det! Åh, oh, vad du! Vad sker? Åh, shit, gud! De är på nedervåningen där. De har sprungit ut nu. De är ute! Ja, oh, han är så låg, han är vid mig. Vänta, det är ju mer folk. Hur mycket folk som helst. Dog han dig? Fan. Mm. Stormunden dogade. Men alltså, jag hade ingen shotgun. Det var inte bra. Det är det bästa förutom, men jag tror min topp 5 lista är på saker jag älskar. Det är folk som frågar om de får vara med. Som frågar om de får adda mig. Folk som donerar en bit eller ett öre eller vad man vill säga. Folk som frågar varför det är så mycket tittare. Eller varför ingen säger något i chatten. Det är ändå en bra lista, eller hur? Mm. Var det ingen mer som åkte hit? Jag vet inte. Det känns som att vi varit ensamma här lite för mycket. Men jag fattar inte, det är väl gött att vara här, eller har det blivit sämre? Jag vet inte. Har du dratt en lite loot eller något? Eller? Jag vet inte! Där. Funkar dubbelpump igen? Jag vet inte. Just det, och sen så la jag ju till på min lista av saker som jag verkligen älskar. Det är ju folk som säger, kan du säga to the face, to the face? Varför pratar du engelska med varandra när ni är svenskar? Fråga om jag kan spela MV2. Och undra varför min engelska kanal har så lite views. Det är verkligen mina favoritfrågor som jag ska få välja. Du vet väl att du har spelat med PewDiePie tapes? Va? Vad har du? Alltså jag visste faktiskt inte det. Alltså jag längtar tills jag får, om jag får min YouTube play button på min andra kanal som jag hade glömt bort att jag hade 100 000 prenumeranter på. Så skrev jag en riktig meme-text på den. Och jag undrar om det kommer gå igenom när de printar den eller graverar den eller vad fan de gör. Du vet väl att du brukar prata engelska? Va? Det är helt sjukt. Varför gör du videos på engelska tapes också? Nej, men prata svenska, jag förstår inte! Ja, men jag har gjort videos på i snart 10 år på engelska. Åh, oh, men det... Nej! Nej! Nej, men då? Alltså, vet du vem PewDiePie är? Han gör bara på engelska, för han bor inte i Sverige, fattar du väl? Och det är faktiskt därför han gör på engelska. Annars skulle han alltid ha gjort det på svenska. Varför är du svensk och pratar på engelska? Sleten? Jag vet inte. Bättre röst kan du faktiskt. Nej, jag kan inte det. Jo, låtsas att du har typ inga kulor kvar. Och så ja! tryck upp Adams äpplet så hårt du kan i röven. Okej, alla som tittar, glöm inte att prenumerera. Likea, kommentera till min första stream någonsin. Om jag får 3 likes. Så visar jag pattarna i nästa stream. Det är killpattar, men vad fan gör det? Det är några som skjuter, de är inte in. Han är ju bakom det. Men det är jättemycket folk som vanligt som inte är in. Ja, de är mellan oss, Tobias. Jag är ledsen. Jag kommer det. Men vadå, 24? Vars? Är du också fightas några? Ja! Vad i helvete? Vad i självaste fan håller du på med? Jag är död! Nej. Men alltså...
Vi skulle inte kunna... Och, nej! Det är någon i cirkeln. Det är någon som skjuter. Ja, det fan, alltså. Det var så mycket folk. Nej. Killrekordet jag har fått 3 kills en gång. Det var coolt. Fattar du? 3. 1, 2, 3. Oh. Det är folk som slåss här i Salty Springs. Mm. Jag ser någon bygge där vänster. Ja. Oj, det är någon som skjuter rätt nära oss. Mm. Jag träffar han. Men alltså han är 1 HP. Jag flankar. Att inte de dog han den där är ju faktiskt tråkigt. Vad fan är de då? De är i huset framför dig. Ser du där? Åh jävlar. Ja, jag fick ena. Nice. Nice, nu behöver jag mer heals igen. Men tog du mina mini? Men jag har jättelite HP. Jag är ingenting. Men de sköt på någon annan. Som... Bakom oss, bakom oss. Åh jävlar. Du kommer ifrån. Ja, verkligen. Kan du knocka? Bra. Uff. Hela gamänga gamänga. Alla minis är mina nu, bara så att du vet. Alla dina minis är belongs to me. Åh, oh, det kommer någon där! Någon fist! Han står på containern. Han är bakom containern. Han är knockad. Han är bakom oss, bakom oss. Vad jävlar, jag sköt på dig. Vars han? Jag vet inte, jag hör dem bara springa i huset bakom. Åh! Oh! Han är dude! Ha! Ah! Är det du som nejdar? Mm. 2 raketer har jag bara nu. Typiskt obra, vi behöver fler. Och jag har 999 trän. Åh, det är folk där. Rakt framför. Rakt framför oss. Men lugn. Ena killen är knockad. Ja. Han är låg som fan. Ja. He's died. Okej, kolla hans kompis till vänster där. Ja, jag tar vänster. Ja. Uppe på berget. Blev de knockade, tror jag. Ja. Är det där eller den där? Jag behöver fortfarande heals också, alltså. Det finns en... Oh, men vad fan, det finns ett full kit där. Här är hans kompis. Men jaha, jag behöver shield. Shield. That's what I need. En minut. Ja, men det finns en slurp också. Ja, det gör det bra. Du, nu kommer zonen. Jag ser några. Ser du tornet 2-10? Inte än. Ja, jag ser. Ska vi se om vi kan bygga uppåt, eller? Träffa någon. Ja, men vi kan bygga upp. Nej, ska vi... vi får göra så här. Är du med? Mm. Så vi inte bygger ut oss i cirkeln.
Jag kan stå och kika på stjärnorna. Oj. Blue burst till dig då. Oj. Så, nu satte jag upp en flagga. Ja. Det är någon utmaning. Oj, oh, jävlar. Ja. Bra. Hon är död. Det är ett dropp där nere. Nej, jag har slut ammo. Men ska vi förstöra fällorna och gå in eller? Se om man har något. Alltså jag sluter raketer. Ja, det är mer fan. Shit. Det ligger någonting här nere på raketen. Ja, där är det ju fan. Åh, jag fick 30 stycken. Helsike. Ja, jag behöver då lite då. Jag har 13. Ja, du får, du får hälften närmare. Det gäller. Okej, okay, 4 kvar. Det är 2 mot 2 då, mest troligt. Det ligger nog en guldskar där. Kan jag ta den? Jag tänkte precis ta den, men tar du den? Då tror jag att det är de sista där de hugger, borta. De hugger skogen där. De hugger precis ner i träd. Framför oss. 2-10, de skjuter. Åh, oh, det är vi mot 2. Ja, men är de där i tornet eller så? Jag vet inte, någon hugg ner trä. Ja, men ja. Den är i tornet. Jag skjuter mot tornet, ja. Jag träffar han. Oh. Shit, jag trodde jag föll ner. Åh, oh, jävlar i helsike! De är 2 stycken. Ja. Men alltså, shit, jag... Vadå? Är den knockad? Alltså jag kan typ inte göra så mycket mer. Bra sliten. Vars är hans kompis? Är han uppe eller? Ja, han försöker få upp han. Så. Nice! Och den säger att jag är dålig! Men det är det ju! Bra jobbat! Då kan ni inte göra emotes. Äntligen! Det tog typ hela dagen, men det var ju gött. Äntligen! Äntligen!